P4 Dokumentär. Varför valde de det här? Ett odokumenterat rock'n'roll-mysterium på svensk turistmark. Perfekt, sa de. Här ska vi vara. Do you think we should go out in the snow? Yeah, I don't like to sit in a place like this. Går det att hitta svar 4 decennier senare på vad som hände när U2 kom till Sälen? Vi kom knappt in genom dörren för det var liksom fastfrusen sådär. Du lyssnar på När U2 kom till Sälen, en P4-dokumentär av mig, Martin Eriksson. Vintern 1982. 4 unga irländska män landar med planet från Dublin på Arlanda. Med instrumenten i sina händer och storslagna rock'n'roll-drömmar i sina huvuden. Om bara några år ska de ta över världen med sin musik. Deras ansikten och låtar ska vara igenkända bland miljontals fans som ska sjunga med i hitkavalkader på utsålda arenor. U2 has always been exceptional. Légendaire groupe irlandais de rock U2 avec... The Irish supergroup almost as well known for its politics as for its countless hits. U2 is rock's superband for super rich superstars from Ireland who make music with attitude. Men nu, när vår historia tar sin början, i mitten av december 1982, kan U2 fortfarande gå som 4 vanliga män i en ankomsthall på en svensk flygplats utan att omgivningen reagerar nämnvärt på det. Men det där ska det ju som sagt bli ändring på. Och att ett sånt här världsband har varit i lilla Sälen i Dalarna i Sverige av alla ställen för att spela in en musikvideo till singeln New Year's Day, det borde ju vara ganska så väl dokumenterat av rock'n'roll-historikerna, kan man tänka. Men så är det inte, och bland de många och hängivna U2-fansen undras det än idag om hur det gick till vid inspelningen av denna vintriga och kalla video, som nästan lika gärna skulle kunna vara filmad i typ Alperna eller på någon glaciär någonstans. Ska vi se här. New Year's Day Video U2. Så vi börjar väl med att kolla på själva videon för att få lite ledtrådar. Då kickar vi igång ljudet här då. Hoppas att ni hör, för mina högtalare på min dator är inte superba, men ni ska nog höra låten bakom här. Först ut, flygbilder över ett vintrigt landskap. Sen 4 stycken ryttare som kommer ridande mellan trästammarna med en sol bakom sig. De har instrument på sina ryggar och vita fredsflaggor fastsatta på... också på ryggarna ser det ut som. De rider fram mellan träden här. Vacker solnedgång eller soluppgång i bakgrunden är det. Fler flygbilder. Någon måste ha kört ett flygplan eller en helikopter kanske. Och hjälpt filmteamet. Nu ser vi bandet för första gången. Bono, sångaren i sin blonda kalufs. Sjunger låten här, och han är överlägset sämst klädd av alla bandmedlemmarna. De andra, The Edge, Larry Mullen Jr. och Adam Clayton, är mycket mer påpälsade än Bono. Varför är han så dåligt klädd? Måste ju vara tokkallt i Sälen. Det är ju också vid den här tidpunkten. Man blir nyfiken här. Vilka är ryttarna? Vem körde helikoptern? Varför är Bono så tunt klädd? Och vad hände egentligen? Framförallt det, vad hände egentligen när U2 kom till Sälen i mitten av december 1982 för att spela in den här musikvideon till New Year's Day? En video och en låt som fick det att lyfta rejält för U2. Jag ber en kompis i Sälen att höra sig för om vem som kan tänkas veta något om U2s äventyr i Sälen. Eller eventuellt kanske till och med har varit med på själva videoinspelningen. Och min kompis efterlysning i sociala medier ledde mig fram till foten av en av backarna på högfjället,
där jag stämt träff med en man som tydligen ska veta en del. Vem är du och vad har du för hund? Jag heter Lennart Doverstam och jag har en brun flätkot retriever tik. Ja, vad busig hon var. Ja, det är hon. Vad heter hon? Hon heter Iris. Ja, idag har Lennart Doverstam passerat 60-strecket. Men samtidigt som U2 landar i storstan 1982 så går den då 24-årige Lennart runt bland skidliftarna i Sälen och gör i ordning för högsäsongen. Det här var ju försäsong. Det var ju december. Inget folk uppe vad jag kan minnas. Och det var ju det att vi var uppe och förberedde vintersäsongen. För att vi skulle ju driva skidskolan hela vintern. Lennart är skidskolelärare vid den här tiden och lär turister i stenmarksmössor och tidstypiska färgglada overaller att susa obehindrat nerför backarna. Den här backen har jag åkt några tusen gånger upp och ner för. Men inom kort ska Lennarts blickar riktas upp mot skyn istället. Och hans ögon ska få annat att analysera än slalomåkande turisters skidteknik. Samtidigt i Stockholm har U2 begett sig in till stan där de tas emot av den här mannen. Hej, Thomas Johansson heter jag. Konsertarrangören Thomas Johansson på EMA Telstar blir bandets kontaktperson kan man säga när de börjar komma till Sverige i begynnelsen av 80-talet. Och Thomas, han minns U2 från den här tiden. De var ju första gången egentligen de spelade på riktigt utanför England och Irland. Och deras manager Paul McGuinness kände jag rätt väl för han var manager för ett irländskt folkband som heter Spud. Och bodde här i Sverige. Och då lärde vi känna bandet rätt väl. Jag menar, de bar ju själva sina instrument. Det var ju bara de fyra, en turnéledare, ljudtekniker som fortfarande är med dem faktiskt. Och McGuinness och jag och en kille från mitt kontor till. På kvällen onsdagen den 15 december 1982 så ska U2 spela på Konserthuset i Stockholm. Det är bestämt. Men innan dess ska bandet skickas iväg över dagen 40 mil norrut till Sälen i norra Dalarna för videoinspelningen till New Year's Day då. Thomas får i uppdrag att hjälpa bandet med lite rekvisita innan de åker iväg. Jag tror vi också lånade ut någon gitarr till dem och lite grejer. Jag tror till och med också att vi lånade ut eller fixade lite kläder för det var kallt där. Sen behövde Larry Mullen Jr. låna en virvelkagge. Ordnade vi det. Och sen så var det lite andra grejer de skulle ha. Då hade de ju inte pengar riktigt till tågbiljetter. Ordnade vi det. Och Så ni lånade ut pengar till tågresan? Hade de inte cash själva? Nej, inte så mycket pengar hade de. Och inte som de hade inte några grejer och kunde inte låna. Nej, men så hjälpte de med allt det här. När U2 sätter sig på tåget till Dalarna så har redan ett litet inspelningsteam för musikvideon anlänt till ett smällkallt Sälen för att förbereda inspelningen. Jag hade hört talas om U2 men det var inte någon, de var liksom väldigt nya. Det här var ju nästan 40 år sedan, 82 år. SMHIs mätstation noterar hela 26 minusgrader för den dag då produktionsledaren för musikvideoteamet, Ralph Karlsson och de andra kommer till byn. Vi radade ihop ett gäng med team och sådär och sen åkte vi upp och jag tänkte så här, vi har ett team, vi har folk här som ska vara med, vi är 10 stycken och sen så, var ska vi bo någonstans? Då ringde jag till Högfjällshotellet och de hade fullbokat. Så hur hittar man då med kort varsel ett boende i Sälen mitt i den kalla vintern? Jo, om man heter Ralph Karlsson så ringer man en vän som man vet har en sommarstuga i Sälen. Så att, och då kom jag på den här goda vännen då, så att han hade det här. Så då kontaktade jag honom och sa att ja, men vi hyr ju inte ut på vintern. Ja, men kan inte göra ett undantag där? Alltså vi betalar bra liksom så här. Ja, jo, men så följde han med upp då och kom dit då och vi öppnade dörren. Vi kom knappt in genom dörren för det var liksom fastfrusen så där. Första natten var katastrof för att när vi kom dit så var det minus 3 grader inne i själva den här värmepannan hade gått sönder. Minus 3 grader? Minus 3 grader. Så vi satt hela natten och ingen som sov utan bara elda i kaminen och höll oss vakna. Det var ingen som klarade av att sova i den där kylan. Då såg inte teamet inte särskilt glada ut, det kan jag säga. Vad gör ni då? Det var bara elda i alla öppna spisar och sånt där och försöka hålla igång på natten. Och så spelade vi låten väldigt mycket
för att alla skulle liksom känna till den. Så där i stugan så är det New Year's Day som håller er varma på något vis? Ja, det var New Year's Day som höll oss varma, det stämmer bra. På inspelningsdagen i december 1982, samtidigt som det yrvakna filmteamet gör sig redo uppe på fjället, så är U2 på väg till Sälen genom det allt vintrigare svenska landskapet för musikvideoinspelning till kommande singeln New Year's Day. Så mycket vet vi ju nu. Men alltså, tågen från Stockholm, de går ju inte ända upp till Sälenfjällen. Varken idag eller på den här tiden, så någonstans måste Bono och kompani ha klivit av för vidare transport. Frågan är bara, var? En som kanske kan sitta inne på mer information om det här ska tydligen vara Sälenbon och U2-fanet Jonas Persson. I många år har han funderat på vad som egentligen hände när bandet kom till trakten. Och det har han gjort utan att få några direkta svar. Under mina år här så vill jag berätta att det kanske för 30-40 personer då att vet att det var här de spelade in filmen. Och de flesta vet ju inte det. Där skulle jag vilja ställa frågan till dig, liksom, varför valde de det här? Liksom det är märkligt. Det hoppas jag att du kommer komma till fakta med. Men Jonas har faktiskt en detalj kvar att berätta om innan vi lämnar honom. En intressant detalj om var någonstans U2 klev av tåget. Jag gjorde lumpen i Östersund på A4 som artillerikompani eldledningsbefäl. Det var en lång titel. Ja, den var lång och krångligt. Och det gjorde jag med ett Dalaregemente, så att alla på min lucka, de var från Dalarna i princip. Någon från Stockholm, men de flesta var från Dalarna. Mora, Borlänge, Falun. Och där snubblade du då över, ja, vem då? Miguel Sterner, vars pappa ägde ett bolag som hette Stern Aero, om inte jag missminner mig, ifrån Borlänge, ett helikopterflygbolag då. Och jag kommer ihåg när vi träffades en söndag kväll efter att ha varit hemma, så berättade han att pappa har flugit runt med ett popband som har gjort en video i Sälen. Vem är jag? Jag heter Miguel Sterner. Miguel Sterner är 18 år när U2 kliver in på Dala Airport i Borlänge. Jag tror faktiskt de kom med tåg från Stockholm. Man visste inte vilka det var överhuvudtaget. Ganska unga killar som dök upp där. Vardagsklädda, inget krimskrams alls så. Väldigt trevliga kommer jag ihåg att de var. Vi tog inte emot dem på något speciellt sätt alls. Alltså de var ju inte, det var ju ingen som egentligen visste vilka de var. Det var ju något som man fick reda på efteråt när de blev kända. Hade man vetat om innan vilka de skulle bli, hur kända de skulle bli, så skulle man nog ha varit lite mer nervös. I helikopterföretagets personallokaler får U2 sätta sig och vänta på vidare transport. Miguel Sterner minns ett kort samtal med bandet i ett ganska så oglamoröst fikarum. Plaststolar tror jag för det var. Undrar om de inte var orangea till och med. Och lite kylskåp och kaffemaskiner. U2 sätts på de orangea plaststolarna medan helikoptern görs i ordning. Miguel serverar kaffe till bandet och småpratar lite, men helt lätt är det inte att förstå vad de där unga irländska rockmusikerna säger egentligen. De pratar ju lite konstig engelska också med irländsk dialekt. De berättade att de skulle spela in en musikvideo. Det var väl vid den tidpunkten ungefär som banden började göra musikvideos. Så det var väl lite spännande att lyssna på vad de skulle göra. Helikoptern av den franska modellen Ecureuil AS350 lyfter mot Sälen. Bandmedlemmarna spänner fast sig medan rotorbladen snurrar igång. I Sälen går skidläraren Lennart Doverstam på helspänn och blickar mot himlen. Lennart har fått ett samtal från sin barndomskompis, musikvideoteamets produktionsledare Ralf Karlsson. Han skulle komma upp och göra en produktion med U2. Som undrar om Lennart kanske kan vara med och se till att allt går rätt till när U2 landar med sin helikopter på fjället. Och för musikintresserade Lennart är det här en rätt stor grej. Då vart man ju liksom sådär lite imponerad. Du kände till dem? Ja, det gjorde man. Plötsligt hör Lennart hur en helikopter kommer närmre och närmre. Och till slut ser han den också, mellan molnen.
Det var en vinterdag i december, mycket snö. Och rätt vad det är så bara hör man att det kommer en helikopter och sen så landar den. Precis som man säger här framme på planen. Här var ju entrén till den gamla shoppen. Och här hade vi skidskolereceptionen. Och just här, den här liften fanns inte på den tiden. Utan mitt på plan här landade helikoptern. Jag var där och tog emot dem. Men någon större uppmärksamhet kring att ett irländskt rockband sänks ner från skyn som några slags, halvgudar kanske, det är det inte. Jag kommer ihåg att jag reagerade att det inte var någon folk. Det var helt tomt liksom. Det kommer en helikopter och det var ju ganska stort. Och sen så kommer ändå ett världsband. Och det är några personer bara som är där och tar emot. Det var ingen uppståndelse. Inte alls. Det var jag tror att min bror var med. Micke Hansson som jobbade på shoppen. Han var med vet jag. Sen var det han som skulle sköta inspelningarna, Raffe Karlsson. Och sen var det några av hans team. Och sen var det bara YouTube. Det var inte fler människor. Ut ur helikoptern kliver 4 unga män med yviga frisyrer och alldeles för tunna kläder. Vi hör produktionsledaren Ralf Karlsson igen. Jag tror de fick en chock. Jag tror inte de hade sett snö överhuvudtaget förut. Det verkar inte så för att de kom helt tunnklädda och de hade lågskor på sig. Skidläraren Lennart Doverstam igen. Och sen åkte de iväg med bilar. Vad jag kan minnas. De försvann ganska snabbt. Lennart får ett uppdrag medan han och hans skidskolekompisar storögt kollar på när Bono, The Edge och de andra i bandet kliver ut ur helikoptern in i bilar och brummar iväg upp för de snötäckta fjällvägarna. De skulle ha lite rekvisita till de här videon. Bland annat skulle de ha några störar som de skulle se ut som de gick då med hästar och ute på fjället. Och det var vi och letade i det gamla bussgaraget som ligger alldeles bakom här. Hittade ni några? Nej, vi gjorde inte det. Men jag har sett videon och där har de ju några störar, så de måste ha hittat dem någon annanstans. Han du säga någonting till bandmedlemmarna? Nej, det gjorde jag inte. Jag pratade inte med någon av dem. Nej, tyvärr. Ångrar du det? Ja, det skulle ju varit en rolig grej. Men det är inte så farligt. Flaggor, krigsscener, ryttare, glödande solar och majestätiska vyer. Det är några av ingredienserna i den irländska musikvideoregissören Meyert Avis version om en storslagen video till U2s låt New Year's Day. En video som alltså spelades in i Sälen i Dalarna av alla ställen på jorden. I boken I Want My MTV, som handlar om musikvideokanalen MTVs succéår under 80- och 90-talet, så berättar Avis varför det blev just Sälen. Och det verkar ha funnits både logistiska och rent landskapsmässiga orsaker till valet av inspelningsplats. Så här berättar Avis i boken. U2 wanted to be bigger than the Rolling Stones, and videos were a big part of how they set out to do it. We went to Sweden to make New Year's Day. U2 was in the middle of touring. We started in Stockholm and then went off looking for snow. Och snö hittade teamet, produktionsledaren Ralf Karlsson. Nu hade vi då massa kläder med oss så de höll sig varma. Det var väldigt speciellt. Det var kallt som 17, det var minusgrader och vi frös alla och sådär och de frös. Sen åker vi upp då till inspelningsplatsen och alla hälsar på varandra och sådär förstås. Och så ska vi börja spela in det här. Jag måste fråga för alla YouTube-fans är ju väldigt intresserade. Inspelningsplatsen, var är ni då? Alltså, jag är inte 100%. Jag kan inte liksom ange den nu, exakta platsen. Men det var ju lite avskilt i varje fall. Så att det var ju inte andra människor som var där. Det var ju liksom innan all folk kommer upp och ska åka skidor. Så vi är ensamma i backen, så i varje fall i backarna där. Uppe på fjället ställs det på tok för tunt klädda bandet och teamet i decimeter djup snö. Kylan och den korta vinterdagen med solnedgång runt 15-tiden gör att man måste jobba snabbt för att hinna filma alla tänkta scener med bandet. U2 kläs snabbt på i sina krigaraktiga munderingar, kamerorna slås på, inspelningslamporna lyser, allt verkar vara redo. Och då ställer vi upp till kamera och allting och sen har då ljudtekniken glömt playbackbandet.
så blir mitt jobb då att försöka rädda inspelningen och kasta mig i bil ner och åka ner till byn igen. Sen kanske en kvart därifrån och försöka hämta det här playbackbandet. Och playbackbandet, det är alltså bandet med musik på det som bandet ska mima till? Exakt. Och på vägen ner så kör jag lite för fort så jag håller på att liksom köra av vägen. Och då börjar jag känna, det här är inte bra. Ska jag riskera mitt eget liv för en musikinspelning liksom? Nej, så då tog jag lite lugnare. Men jag hämtade bandet i varje fall och vi åkte upp igen då. Och sen satt vi inne där och sen började vi spela in. När kassettbandet är på plats och inkopplat till högtalaranläggningen ute på fjället efter Ralfs vansinnesfärd på fjällvägarna så kan till sist själva musikvideoinspelningen dra igång. Och då är det inte bara kläder eller eldar som används för att hålla temperaturen uppe. För att hålla värmen så drack det väldigt mycket Black Bushmill whisky som man hade i lådvis med sig i bandet. Och det behövde de nog hålla värmen där uppe. Ja, det är viktigt att hålla värmen. Ja. Videoinspelningen är inte helt problemfri. Sångaren Bono vill tvärt emot de andra bandmedlemmarna inte ha på sig någon mössa i kylan och han gör sitt bästa för att mima med i texten. Men gitarristen The Edge noterar att Bonos mun liksom blir allt mer stelfrusen för varje minut som går. Och produktionsledaren Ralf försöker samtidigt se till att allt flyter på så smidigt det bara nu kan när inspelningsplatsen är ett tokkallt fjäll med mängder av snö och en och annan oväntad gäst. En rolig grej hände när vi stod där och de var ju liksom uppe på toppen på den här fjället då. Och sen var inspelningsteamet då lite längre nedanför backen och filmade upp mot dem. Och då står jag bredvid för att se att ingen annan ska komma in. Och då ser jag en man som kommer på andra sidan bakom dem och liksom skidar upp sådär. Och han ser inte dem överhuvudtaget, den här äldre mannen som kommer med sina liksom löparskidor. Och så plötsligt så sätter musiken igång full fart va. Och alltså hans chock när han ser plötsligt 4 killar stå, spela gitarr och trummor och börja liksom mima till det här. Alltså det var en sak som man inte glömmer i första taget. Det var roligt att se faktiskt. Mitt ute på fjället? Mitt ute på fjället. Så, han fick en chock för livet tror jag. När mörkret börjar lägga sig filmas sen kvickt de sista scenerna med bandet som i den tidiga solnedgången spelar och mimar med till låten med en vackert, ja, ska vi säga att det är blodapelsinröd himmel kanske, som fond. Med på inspelningsdagen är också stjärnfotografen Anton Corbijn som knäpper några foton som sen ska bli smått ikoniska för U2s genombrottstid. Ralf Karlsson igen. Han plåtade stillbilder hela tiden och det finns utgiven i den här boken om YouTube också. Så det kan ju alla fans se, då som de som inte tror att de var i Sälen. De kan gå in och titta i den boken, där finns Anton Corbijns bilder. Nästa problem att lösa för filmteamet stavas boende. Produktionsledaren Ralf Karlsson gör sitt bästa för att hålla regissören Meyert Avis och resten av teamet på gott humör. Och gårdagens fadäs med minusgrader inomhus i den stugan hyrd av en kompis, ja, den måste till alla pris undvikas. Vilket i Ralfs fall innebär att nödlögner levereras. Vi kunde inte sova i det där huset där det var så kallt, så att jag var ju tvungen att hitta en ny. Då åkte jag upp till Högfjällshotellet och så drog en riktig vals sådär om att vi var där och producerade för Abbas bolag och vi behövde nu 7-8 sängplatser eller något sånt där. Och det fixade de fram. Alltså det var Abba gjorde susen, det var inte... Då fanns det minsann sängplatser. Då fanns det sängplatser, så att då hade vi nattlogi i varje fall. Den 16 december 1982 i Sälen vaknar filmteamet upp. Utvilade efter en hotellnatt, redo för dag 2 av inspelningen till U2s musikvideo för låten New Year's Day.
En musikvideo som bland annat då innehåller flera scener med mystiska ryttare som rider runt med vita fredsflaggor. Man blir nyfiken. Vilka är de där ryttarna? Är det kanske bandet själva som vissa U2-fans spekulerat i? Ryttarna ser ju faktiskt onekligen ut att vara klädda exakt som bandet. Eller? Är det kanske några andra? Nu är vi inne i stallet. Ja. Jag har 2 boxar. En mindre syrhäst och sen har jag en liten lånepanne som bor. Ja, det luktar verkligen häst här. Ja. Det var snöigt idag du. Ja, nästan som när vi red på videon. Fast då var det mer kallt, inte snö. Idag är det mer snö. När jag träffar Cecilia Schweitzer i hennes hem i en liten by i Dalarna som heter Arvslindan så är det en snöig vinterdag 2021. Men hästintresset har hon kvar och det hade hon redan 1982 då 22-åriga Cecilia befinner sig på jobbet på Mora ridklubb bland ridskolehästar, stallboxar och hagar när telefonen ringer. Det här filmteamet ringde ner och frågade om vi ville vara med i en video, en rockvideo. Självklart, sa vi. Och så, för då hade de spelat in i Sälen. Vi hade ju ingen aning om vad det var. Vi tyckte bara det var en kul grej. Det var ju jag då. Jag jobbade uppe på ridklubben då. Och sen var det min kompis Mona. Sen drog vi med våra andra kompisar. Karin Fors. Och sen var det Anders då, Brundin. Nalle kallar vi honom. Han kunde också komma loss. Hur lät samtalet liksom? Ja, det var ju Mona som pratade med dem. Och hon frågade väl lite bara så här, ja vad är det för något? Ja men det är ett rockband, vi tror att de kommer kanske att slå igenom, vi vet inte. Och vi ska göra en video, vi är uppe i Sälen och filmar nu. Och de vill absolut ha hästar med. Ja, vi hakar på för vi tyckte det var en jättekul grej. Vad innebar att ni hakar på? Vad hände sen? Ja, sen kom ju hela filmteamet ner då, för då hade de spelat in i Sälen först. Då tittade de på hur vi såg ut, vilken kroppsform vi hade, vem som skulle vara vad. Så jag blev basist då, jag var väl mest lik honom, antar jag. Och fick vi deras kläder på oss helt enkelt. Så att jag har haft hans halsduk runt ansiktet. Och sen så gjorde vi ordning hästarna och vi hade en vit flagga på ryggen och instrumenten. Så jag hade ju basen och den var lite svår att rida med då eftersom den var ju så låg. Ja, en elbas är ganska tung. Ja, alltså det var ju, men det funkar. Var är ni någonstans när filmteamet kommer då? Och när ni spelar in? Vi är ju precis alltså i skogen där ridklubben är så att säga. Och vi hittade ju det där bra stället. För vi gick ju ut med, vi hade liksom en så här vision var det skulle vara ungefär. Där man kunde filma bra och där solen låg bra. För den skulle ju också liksom ligga. Så att, och de tyckte det var jättebra. Ja, perfekt sa de. Här ska vi vara. Och sen så är vi ute i skogen och filmar i 3 timmar. Så vi red fram och tillbaks. Så att de var ju helt lyriska. De var ju som ispinnar när det var klart. De var dåligt klädda. Så men alltså jättekul grej. Sen, vi fick 300 kronor. Och sen fick vi veta att det kommer att komma på Casablanca, det här tv-programmet då. Så gick då. Vi kan gå och mata hästarna här. Ja. Vad lydiga de var, snälla. Ja, de är väl uppfostrade. Men medan filmteamet fryser rumporna av sig under den andra inspelningsdagen i ett vinterkallt Dalarna har U2 redan lämnat Sälen. Kvällen innan åkte bandet tillbaka till Stockholm och avverkade en spelning på Konserthuset. Konsertarrangören Thomas Johansson minns ett fantastiskt gig. Jag kommer ihåg att konserten var väldigt bra. Jag kommer ihåg att Bono kastades ut. Det var ju sittande på konsert, så sittande parkett. Och han kastades ut i publikhavet där och de bar omkring honom, vilket man gjorde då. Crowdsurfing. Det var en fantastisk konsert. De var övertygade om att de skulle bli stora. Och det blev de ju.
har då U2s musik och videoinspelning i Sälen för den delen lämnat för avtryck i rockhistorien? Musikjournalisten Emil Wicksell på tidningen Gaffa menar att just de här åren i bandets karriär är de mest intressanta, innan de bytte ut intima spelningar på konserthus och rockklubbar till allsång på gigantiska arenor. Och just låten New Year's Day är en av favoriterna för Emil. Den har något slags driv, något episkt driv. Det känns som att bandet har fångat en känsla av nyårsdagen. Det är som att allt kan gå åt helvete och allt kan gå jättebra samtidigt. Liksom. Även om videon, det är inget mästerverk, det är inga konstigheter. Så fångar ju ändå det där vintriga landskapet fångar också känslan av låten. Allt går liksom in i varandra tycker jag på något sätt som de kanske inte själva... Alltså det blev bättre än vad de trodde själva tror jag. Det känns lite platt. Här ställer vi bandet i fjällen och sen filmar vi och sen åker vi hem. Det är liksom det är ingen dynamik direkt i videon. Även om de rider på hästar och lite sånt där. Men det är inte mycket annat än att de står på fjällen och spelar. Och den funkar. Jag tycker fortfarande att den funkar. Även om den inte är speciell så tycker jag fortfarande alltså den är ju vacker så att säga. Men solen bryter igenom träden. Det är ju otroligt fint liksom. Det var väl kanske det de ville åt. Tillbaka nu till ryttargänget i Mora. Efter inspelningen och de 300 kronorna i ersättning så har Cecilia och hennes kompisar, Mona, Karin och Anders, påbörjat vad som ska bli en liten ritual varje vecka, kanske man kan säga. Alltså vi satt ju bänkade varenda, jag tror att det var på fredagar eller lördagar där jag gick. Framför det relativt kortlivade musikprogrammet Casablanca. Hej, Casablanca igen med Elliot Murphy och hans band. Joan Jett och hennes Black Hearts. August Darnell alias Kid Creole. Varenda fredag lördag satt vi bänkade för att vi skulle se den här videon då. Alla 4 satt där. Och till sist, den 21 februari 1983, det vill säga några månader efter videoinspelningen i Sälen, så får gänget i tv-soffan se hur det hela blev. U2 heter en irländsk grupp som gillar Sverige och snö så mycket att de spelade in sin senaste video i Dalarna. Det här är Bono, sångare i gruppen, med flickvännen Ali. Innan själva musikvideon visas så är det också en intervju i Casablanca med sångaren Bono. What is it, a beanstalk? Is it Jack Beanstalk? No, it's where does it lead to? It's the radio tower of Stockholm. No, never mind. Shall we go up there? Why not? Yeah, okay, come on. En intervju som görs uppe i Kaknästornets restaurang av alla ställen. You were here on a tour in December. What are you doing right now then? Planning a new tour? Or? Well, it's a very good steak. I'm talking to a very good company. At the moment, we've just recovered from making this new record. Do you think we should go out in the snow? Yeah, I don't like to sit in a place like this. I feel trapped. Till sist, när videon visas, är hästgänget skapligt stolta över sin insats. Vi var liksom lyriska då, när den väl kom. Sen var det bara, jaha, det var det. Men sen blev de ju som sagt ofantligt stora och ja, jätteroligt. Jätteroligt verkligen. Både videon och låten gör succé. MTV sätter New Year's Day-videon på så kallad heavy rotation, som innebär att den spelas flera gånger per dag. Den amerikanska publiken får upp ögonen för de 4 unga irländare som nyss stått i decimeter djupsnö i Sälen. Och själva låten når topp 10 på den engelska topplistan. U2s första internationella hit är ett faktum. Inom kort släpps också skivan War, som ytterligare slår upp dörrarna till arenarockens förlovade land. Och vinylskivans konvolut innehåller Anton Corbins bandfotografier från Sälen. För ryttaren Cecilia Schweitzer känns det häftigt att ha fått vara en del av rockhistorien på det här viset. Det är ju ett minne för livet att man har gjort det här. Mina barn säger, va? Har du? Liksom, har du ridit med dem?
Och de pengar som konsertarrangören Thomas Johansson lånade ut till bandet för deras tågbiljetter upp till Dalarna, de får han minst sagt tillbaka senare. Ja, det fick vi med råge, va? Därför att när de spelade då i Stockholm, och det var också kallt som fanns, det måste ha varit i januari. Och vi skulle göra klart, vi skulle ha avtalet då, och då skulle vi ha en lejonparten av nettointäkterna får ju en artist som gör en sån. De har en garanti mot 1% på nettot. Och då säger jag till deras kamrer, som dessutom fortfarande jobbar med dem och är deras kamrer, både turnékamrer och lite mera av revisortyp i Amerika. Att, nej, men vi har inte en sån här deal som heter 85-15. Vi har en 50-50 deal. Nej, skämtar, varför skulle jag det? Ja, det vet inte jag, säger, men det är den deal jag har för Stockholm. Nej, det går inte, så det finns ingen möjlighet. Ja, du får gå och prata med Bono då, så, eller bandet. Nej, det kan inte jag säga. Men i alla fall. Han gick bort och pratade med dem, så kom han tillbaka och skakade på huvudet. Så jag, jo, det har du. Och det var så jag fick tillbaka mina pengar. Varför hade du en 50-50 deal? Alltså, jo, men det var därför att vi hade ju ställt upp och lånat ut pengar. Och ett av de här grejerna, trummor och allt sånt här. Och utan att diskutera eller skriva några papper. Utan, varsågod, här är tågbiljetter. Här är till helikoptern. Här är det här och det här och det här. Och då tyckte de att det var så jävla schysst gjort. Va? Så att då skulle vi ha tillbaka pengarna. Och då fick vi tillbaka pengarna på riktigt. I Sälen snurrar skidliftarna vidare. Och här lämnar vi denna historia på samma mark där några irländska rockstjärnor satte ner sina lågskor för snart 40 år sedan och skapade musikhistoria. Du har lyssnat på När U2 kom till Sälen. Den här P4-dokumentären gjordes av mig, Martin Eriksson. Bakgrundsmusiken den är skapad av Kalle Gustafsson och Sofia Kottorp producerade. Tack för att du har lyssnat.